från filmen på nästa styrelsemöte. Ja, det är dels är det väl... Nej. Det är konstigt att de inte har skrivit något i boken om bakvingen, för den är ju... Och då var det ju för fan tre gånger som utklart som nu så bägge sidor flyttade ner till. Där skulle man ha sagt att stå där nere kallt en bil när han passerade. Precis som när brukar gå in i kyrkan hade det varit festligt att vara i kyrkan. Det var en livet där. Men den bilen som är jämt med den där bokbokhuset. Det kommer en massa bilder till på internet och så har fina bilder man kan ska vara med tagga på men ja det så är det. Det här är en fin för den bilden den här det är någon bara det tar klart något till så jag tror att han kommer till. Nej, det är när den börjar ut. Ja, det är det. Det är en ny sällan så jag taggar det.